så Jonas, första förlusten nu efter omstarten. Hur såg matchen till det? Man glömmer. En tur förlust såklart. Med alla mindre ställningskrig hela matcherna sticker de en och två gånger tidigt i andra och gör två mål och vi fortsätter jobba på och får in ett, men vi når inte hela vägen till. Det såg ut som att du var nästan lite ställd vid 1-0 målet där. Hur var det där? Ja, det tar ju på en av försvarare och ändrar riktningar, så att då kom jag lite på fel ben, så att den rullade in i stolpen tyvärr. Hur ser du på returen på torsdag? Är det fortfarande så att säga börjar från noll eller? Ja, vi åker ju dit för att vinna såklart. Nu den här matchen vi har man historia och nu är tillbaka på torsdag och vi åker som sagt absolut dit för att vinna. Mm. Det var som du säger ställningskrig där ute. Det var rätt så mycket slarv i passade i spelet så från båda lagen. Hur ser du från din horisont? Ja, det blev ju så. Alltså, framförallt i vårt läge då när vi situationen vi befinner oss behöver vi alla varenda pengar vi får. Det kan bli lite anspänning. Men samtidigt tycker jag både vi och Häcken i första halvlek så försvarar oss väldigt bra. Och då blir det tillräckligt bra. Tack så mycket.